Isabelle och Fredrik i en Lindy Hop. Let's run for money, for the show. Hoppades. Och med skon och allting. Jaha, välkomna hit. Ja, du har inte ens några skor på dig. Nej, men du vet. Klädbudgeten börjar sina. Ja, oh, det är så. De går ju till Jessicas klänning alla pengar, om ni vet det. Cecilia, vad säger du om det här? Ja, du bjöd på show, det tycker jag, här uppe. Men tyvärr tycker jag inte du hade tillräckligt lättfjädrande fötter som du borde ha i dansen. Nej. Tyvärr. Okej, okay, bra upp till, dåligt ner till. Tony? Förra veckan så sa jag att du var för sporadisk. Och denna veckan så har du gjort det som jag bad dig att göra. Du har hittat en bra, rakt genom nivå, vad du har klarat allt. Kruxigt är, det här är vad jag förväntat mig program 1. Så nu har du 4 veckor och hinner ikapp alla andra. Okej, okay. Ann? Ja, det är hårda ord, men det var en tuff start för dig den här veckan. Jag känner dock att den här dansen startade i Harlem på 20-30-talet. Och det är en riktigt cool swingdans och den fick namnet Lindy Hop. Jag känner ändå att vi har lite hopp om att du ska ta tag i detta nu och göra det ändå bättre till nästa vecka. Så lycka till. Okej, så säger juryn. Tack så mycket, säger vi till Isabelle och Fredrik.